en härlig kväll här på Malmö Opera. Mitt namn är Lars Tibell, jag är operachef och jag ska inte stå här och prata. Jag ska nu agera mikrofonstativ till Kvällspostens chefredaktör Lars Molin. Välkommen. Jag hämtar det med ett pris Kvällsposten delar ut, som vi har delat ut i 30 år nu. Det heter Edward. Det ges till Sveriges främsta underhållare under det gångna året. Och det är ett väldigt fint pris det här. Jag tycker det är ett väldigt fint pris. Och bakom målet visserligen. Det är fint av den anledningen att